I en flashback. Ibland kommer det hundar när vi filmar. Ja, just det. Ska han bara säga? Det är massa djur. Aha. Okay. Hallå ja, nu, det är många som undrar om jag är homosexuell efter Ryssland-videon. Men det är absolut inte sant. Det är också många som undrar över om det kommer, inte kommer någon mer färgvideo nu. Men det kommer det. Däremot ska jag erkänna att jag är riktigt trött på de här tre idioterna som jag försöker jobba med. Jag tänkte, jag ska visa er nu först innan alla feltagningar hur det är för mig att försöka regissera de här tre puckorna som heterosexuell regissör. Så Gustav säger ingenting, han står bara som en robot. Anta aldrig att en gul... Viktor försöker, eller? Trevligt. Jag känner att du och jag, vi vibar väldigt bra här. Att få energi i mötet, chakran öppnas. Och det är härligt att filma väldigt nära min vänstra punkkula där. Det är min bästa punkkula. Men du skärper oss här. Jag har inte gjort något. Jag trodde du betalade skatt för den serien. Viktor, jag försöker verkligen. Ni ska liksom till Ryssland imorgon. Han vill bara få. Det är du som har bråttom till ditt jobb. Filma på oss. Och så står du som du gjorde. Och så säger du så här. Min första gången vi träffade kåtskit. Inte fanns ett enda. Inga mer flört. Jo men alltså, han har bidragit till tre skämt han skrivit i den här sketchen. Och det är ett av dem. Nu kör vi. Snabbt lägg. Och jag gör hans jag gör hans stick också. Jävla akademisk med glasögon och sån snoppslick. Filmar du det? Jag gör hans TikTok nu också. Jag vet inte vad det är för fel på dem, men oavsett hur oseriösa de är eller hur dåliga lyssnare, dåliga skådespelare de är, så gör de i alla fall inte så många feltagningar. Har de puttat liksom? Ja, du hörde. Alltså, fy fan. Vi vill inte ha med det här. Filip fes precis, så nu måste vi ta med den här filmen. Och så fes jag exakt den här gången som det skulle gå också. Just att alltid när han fisit och försökt tagningar. Skämt nu, Kostik, kom. Hur menar du? Håll käften, Kostik, och säg det i repliken. Domaren! Vi måste göra upp en plan. Nej. Sen var det på grund av Batman-rånet eller för att Kostik invandrare, eller? Vi måste ta igen. Det där lät ju fan, de gick extra hårt. Eller såhär. Nej, här ska vi fram. Så är stressad för att han ska jobba. Okay. Victor fick en kostig damp alltså. Åh, verkligen, nu kör jag. Han liksom bara gick förbi. Domaren! Sorry, jag måste säga domaren. Nej, det var så perfekt. Ja, men ta en lika perfekt. Okej. Okay. Det är så kul att du invandrar och säger typ så här fel ord, typ bettning. Jag vet. Fortsätt göra det, det är skitkul. Bort det här med bettning, alltså så säger man inte. Det är skitkul. För det flyger in ett fucking flygplan i dem! Vad driver du med? Sorry. Om du tar det utan Gustav, håller du köp. Så gör vi, så att du, det är precis, förlåt jag borde ha sagt tidigare, men du är inte glad. Tjockis, heter han så? Kul. Du får vara lugn. Så jag ska men stå som du stod, rör dig inte, vad fan ska du? Men varför springer vi ens? Filip? Nej, det är du. Ja, vi kör hela. Ja. Okej, ja. Och då ska jag säga. Jävlar, what the fuck? Vilken jävla hummer. Vandra på här. Varför är du så stressad? Röda är alltid stressade och jag är... Ja, du är fan inte stressad, din seger. Nej, jag är fan seger. Wow. Men varför springer vi ens? Jag sprang för att Victor... Det här är för kul. Ja. Kör om den, tror jag. Kom igen nu, vi är snart strax. Jag kommer inte att ta rösta, vet du. Varför springer vi ens? Jag sprang för att Victor men, sprang. Men nej, du kan inte säga så. Och du sprang till. Jag såg att han skulle börja garva. Jag såg den. Kan vi inte tänka på någonting trevligt istället? Victor gör inte sådär. Så nu tog blattan över inne mig. Varför är vi ens på flykt? Förlåt, vad är det? Ja, vilket land tror du annars skulle du dra till? Filip, måste du kolla rätt in i kameran? Om du bara vill kolla rätt in i kameran. Och... Hallå, ja! Hallå, ja! Vem ska du ha? Varför når du göra en tjej, sorry. Kör vi igen. Tack, jag behövde det där. Perfekta bilden på Facebook med caption Instagram. Nu får jag skärpa på mig. Jag som har den perfekta bilden. Både optimisten och pessimisten. Nej! Om bussen håller käft. Okej. Tack. Okej. Oh, bra spelare. Fan vad ute på flykt med två invandrare. Ironisk va? Okej, okay. Alltså det här är helt roligt. Jag ber mig. Okej, nu måste vi hoppas på två saker. Ha kul. Tack. Ha kul. Captionen liksom att jag är ute med två... Ja. Åh jävlar vad häftigt.
Nej, nej, vi går alldeles för fort. Jag är autistisk, vi börjar om. Jag som är ute på flykt, vänta, oh, förlåt. Okej, okay, en gång till. Jäkla skattebrott! Ja, men, om du tittar i kameran. Jättebra, vi kör igen. Hur fan är det? Taggar du bilden? Ja, det är klart. Ta bort den! Men du sa fel! God, platsen måste vara, ja. Nej. Tagga platsen. Ni har den, ni har den, ni har den. Till skattebrott! Alltså, jag ber om ursäkt. Jag skrattar för mycket åt mig själv. Daniel Lin i bakgrunden. Fan vad men! 78 mining... Bloopers, eller? Idag har du matchat märkeskläderna, alltså. Ja, Adidas. Adidas. Man får inte Rysslands tröja, de leder ju över Finland. Ja, Ryssland spelar ju nu, de leder över Finland. Gå upp och kolla med Viktor Forsson. Om du vill. Jävlar, vad ful kösting var i avsnittet. Men nej, du som har flytt för. Förlåt, Viktor, jag garvade. Tyckte den i alla fall. Åh nej, Gustav, du jinxade. Jinxade? Eller du sa jinxade? Hade du känslan? Jag hade typ. Men nej, du som har flytt förr. Måste man säga att man är under 18 när man gör det? Måste du gespa när du ska säga din replik? Och framförallt, ha kul. Fan, det var ju så bra, jag har ingen replik. Det var George W. Williams. Gustav, du är on fire idag alltså. En till utan att reagera så mycket på dig, Gustav. Inte här för att hålla. Jättebra, Gustav. Oj, du kommer trött som kuken långt. Varsågod, kör vi igen. Trött som kuken. Filip, sluta med de där flashbacken. Du kan kränka vita kvinnor som inte får flashbacks. Tack för att du kollade på den här videon med mig. Kommentera vad vi ska göra nästa gång eller vad jag ska göra på kanalen. Följ oss på Instagram och ha det så jävla gott. Papi, var har vi bananerna? Jag köpte.